Vem vill du ha som partiledare? Nyamko Sabuni. Jag vill ha Erik Ullenhag som partiledare. Liberalerna i Huddinge samlades idag och nominerade Erik Ullenhag till partiledare. Deras beslut idag ska ligga till grund för vilken kandidat Stockholm nominerar. Och det är här, liksom i Uppsala, som Erik Ullenhag har sitt starkaste stöd. Men resten av landet vill annorlunda. Vi är många nu som stödjer Nyamko som har börjat få hopp. Vi trodde ju att det här var nästan klart från början till fördel för Erik Ullenhag. Men helt plötsligt så har medlemmarna börjat visa någonting annat än det vi kanske trodde från början. 11 länsförbund har nu röstat för Nyamko Sabuni i medlemsomröstningar. Ett stödjer Erik Ullenhag. Dessutom har flera förbund nominerat Sabuni utan omröstning. Inget förbund har nominerat den tredje kandidaten, Johan Persson. Men det är inte säkert att nomineringarna avgör vem det blir. Valet sker på en partistämma där ombuden själva väljer hur de röstar. På tisdag tar Stockholm beslut om vem de stöder. Och oavsett vem det blir så är det tydligt att det här partiledarvalet ökat splittringen i Liberalerna. Ja, men jag tror att vi har olika falanger inom partiet som nu gör upp så att säga. Och jag tror att vi kommer gå vinnande ur det tillsammans och kunna ena partiet efter det här. Vi är ett fantastiskt parti med enormt många brinnande, passionerade människor. Och det är viktigt att vi använder den energin utåt och inte inåt. Men just nu är det sargat, tyvärr.